få berätta om första maj. Mm. Tack ska ni ha. Och jätteroligt att vara tillbaka här. För det, ja, jag har både varit här på plats och varit ute och vandrat ett antal gånger. Jag har ju hela min bakgrund i metall, eller som det nu heter, industrifacket metall. Vi organiserar ju metallarbetare, varvsarbetare, bilarbetare, tvätteriarbetare. Ja, det är en väldigt stor mängd olika yrkesgrupper idag. Men jag är också verksam i något som heter Arbetarnas kulturhistoriska sällskap. Och som, ja, om 4 år fyller vi faktiskt 100 år. 1926 så tyckte fackföreningsrörelsen i Sverige att men nu har det ju gått så många år och vi måste ju samla in minnen av de som arbetar och de som är aktiva, och vi måste samla in bilder och fanor och så. Och det var redan då för 100 år sedan. Och vi har ju bland annat de här vandringarna, för vi tycker att det är viktigt att man vet vad som har hänt i den här stan och hela utvecklingen. Och det är ju under en tid som ju arbetarna och arbetarrörelsen har satt som stark prägel på det som har hänt i det här samhället. Och då kommer vi ju också förstås till första maj. Och det är faktiskt, för på söndag är det den 132:a första maj-demonstrationen, med lite ljug där faktiskt, för 2 gånger har man ställt in demonstrationen. Och det ena skälet är så pinsamt så det vill jag inte gärna säga, att det regnade för mycket. Alltså det, va? Man kan ju inte vänta på samhällsförbättringar och samhällsförändringar och strunta i dem om det regnar. Och så var det ytterligare ett tillfälle som jag inte riktigt minns just nu varför. Men annars så har man i det här landet och i väldigt många olika länder, för det här är en internationell företeelse, och arbetarrörelsen är ju internationell och har alltid varit det. Och det var 1890 så kom man överens om att nu skulle vi ut och demonstrera. Och då tror jag du kan ta den första bilden. Nu så står 1895 där. Det här var, alltså till varje första maj så gör man ju ett första majmärke. Och det här var märket för 1895. Men, ja, du kan egentligen ta nästa bild också. Det här är i Köpenhamn. Och ni ser samma 8 återkommer. Och det här var det framförallt det viktigaste vid den tiden som man lyfte fram. 8, 8, 8. Och då var det så här att året innan, alltså 1889, så samlades de socialistiska organisationerna i Paris till en konferens. Och då beslöt man att nej, nu måste vi göra någonting. Nu måste vi gå ut på gator och torg och kräva rättvisa, kräva hyggliga villkor, kräva bröd, kräva frihet. Det var ju det viktiga. Och för att man överhuvudtaget skulle kunna få hyggliga villkor vid den tiden, så krävde man alltså 8 timmars arbetsdag. Det var en utopi då. På den tiden arbetade man ju 13-14 timmar, oreglerat var det, per dag. Möjligen hade man söndagen ledig, för då skulle man ju gå i kyrkan, tyckte kyrkan. Och sen skulle man ha 8 timmars fritid och 8 timmars sömn. Och det var ju en sak som, det var så stort, så enormt stort. Och det här med 8 timmars arbetsdag, ja, i Sverige tog det alltså 30 år innan vi fick en lag om 40 timmars arbetsvecka. Så det var inga lättsnutna segrar på den tiden, det är det ju inte idag heller. Och då enades man om att det här är de paroller vi ska gå fram med.
och då kan man väl säga att det framför allt var i de länder som då var industrialiserade. Alltså industrialiseringen startade ju tidigt i England, Belgien, Tyskland. Sen följde resten av de europeiska länderna och USA. Sen spred det sig också till andra delar av världen. Och det var ju då arbetarna ju kom och befann sig på samma och rätt stora arbetsplatser. Och kunde prata med varann och säga att ja, men så här kan vi ju inte ha det. Och arbetsgivarna eller arbetsköparna som det ju egentligen ska heta. De försökte ju hela tiden säga ja, nej, men om du tar det här jobbet för den här lönen så tar vi in dig. Så man spelade ut arbetarna mot varandra. Man hade inga organisationer. Man började få där på slutet av 1800-talet. Men då fann man att så här kan vi ju inte ha det. Då kommer vi ju bara fara illa, svälta och ha det eländigt. Utan vi måste gå samman, vi måste hålla ihop och vi måste då tala om att att det är viktigt att organisera sig. För att annars så blir det bara elände. Nästa. Ja. Kan ni gissa var det här är någonstans i Sverige? En tidig första maj-demonstration. Och det är inte så att det är ens här i Stockholm är så att det är varmt och skönt på första maj. Jag har varit med om när det har snöat. Men normalt sett så är det ju hyggligt väder här. Det här är Kiruna. Där man ju tidigt hade, förstås, det hade man över hela landet. Och du kan ta nästa. Jag har samlat en mängd bilder som har lite med första maj att göra. Den här mannen, ni som har varit på vandring med mig vet vem han är. Ja, August Palm, skräddaren August, skåningen, född 1849, gav sig ut i Tyskland för att lära sig att bli skräddare, så gjorde man på den tiden. Och i Tyskland hade man ju en tidig industrialisering, tidiga fackföreningar, tidiga socialistiska föreningar. Och han kom i kontakt med dem. Och tyckte att det här är ju viktigt. Och tog till sig det. Flyttade först till Danmark. Var skräddare där. Och så började han agitera för att man skulle organisera sig. Ja, då blev han ju utkastad förstås till Sverige. Och så var han verksam i Skåne. Men sen ägnade han hela sitt liv. Han dog i början på 1920-talet. Åt att åka runt och agitera och organisera. Det var ju flera, men han var den första och blev ständigt utslängd från alla möten. Och när han hade varit någonstans på någon ort där de hade något järnbruk eller något bruk ute i någon del av Sverige och fått med sig arbetarna, de bildade en fackförening. Ja, när han åkte därifrån, då kom bruksherren och sa, jaha, hörde att ni har bildat en fackförening här. Men de som är med än, ja, då har ni ingen jobb här. Så då kunde man välja på att antingen ge sig iväg. Då förlorar man både arbete, bostad. Plus att arbetsgivaren hade mycket bra kontakt med andra arbetsgivare. Och kunde säga att ja, den där, han är en fackföreningsman. Då visste man att den ska man inte anställa. Vi hade ju en stor emigration. Ja, först hade vi den ungefär i mitten på 1800-talet, men då var det framförallt från landsbygden. Men arbetarna som försökte organisera sig och blev svartlistade, att de emigrerade från Sverige till USA, men också Brasilien faktiskt, i stor skala. Och det här är då slutet av 1800-talet, det är början på 1900-talet. Vi hade ju en jättekonflikt 1909 och då var många tvungna att emigrera efter det. Och den här, ja, ni ser kanske att det är LO-huset, alltså det fackliga huset i bakgrunden. Och det är LOs ordförande då 1978 som inviger den här skulpturen av August Palm.
Vi hade en, ja, du kan ta nästa. Just det, här går han. Om ni ser här. Här går han. Och då är det i Grängesberg. En av alltså, de viktigaste gruvorterna i Mellansverige på den här tiden. Och det är då i början på 1900-talet. Som man hade, och ni ser det är dåligt väder också. Alla har paraply. Ja. Vad vilja Socialdemokraterna? Ja, det var en skrift som man gav ut. Han höll sitt första tal i Malmö 1881, den 6 november på Hotell Stockholm. Första talet i Sverige där man berättade om hur viktigt det var att organisera sig och att, om de socialistiska idéerna. Sen, och det var ju det han sen åkte runt och spred över hela landet. Det här är faktiskt en, alltså före, ja, eller vid den här tiden ska jag säga, så när det fanns ju inga lagar som på något sätt stödde arbetarna i det här landet, utan man kunde ju sparka arbetare från jobbet utan orsak. Det var arbetsgivaren bestämde allt. Man kunde vräka människor hur som helst. Och det här är en skulptur i Göteborg. Utanför Folkets hus i Göteborg. Det är en stor skulptur. Men just den här visar ju hur August Palm är ute och talar i Haga, som är en av stadsdelarna då i och där var det en vräkning också. Ja, överhuvudtaget då så var det ju många konflikter här. Och man, ibland brukar man säga att ja, men embryot till första maj, det var ändå i Chicago på 1886. Där hade man, alltså, de har ju alltid haft lite svårt med organiserandet och så. Den amerikanska arbetarrörelsen har ju aldrig varit särskilt stark, märkligt nog. De har ju haft väldigt många arbetare där. Men här började man ju kräva lite hyggliga löner. Och det ledde till våldsamma konflikter och flera människor dog i Chicago. Och det finns skulpturer faktiskt numera i Chicago över det här. Och då satte man också igång en demonstration i USA över de här ledande som antingen hade dödats eller också de fängslades och fick sitta i fängelse. Och det var ju så överallt att det var så många konflikter som ledde till behovet att gå ut och tala om vad ska vi göra mot det här. Det här är en bild ifrån rösträttskampen i Sverige. Den var ju satt ju igång på allvar i början av 1900-talet. 1902 var en stor rösträttsdemonstration. Och här går Hjalmar Branting, som är ju den första, kan man väl säga, ledande figuren i den svenska arbetarrörelsen. Och det här var ju en vanlig syn, så där betedde sig polisen. Det gör den väl överallt när den får order om det från ganska hårdföra makthavare. Gärna till häst med sablar. Då hade de ju makten på ett annat sätt. Va? Ja, Karlsvik. Det ligger uppe utanför Luleå. Och Luleå, det är ju järnverk. Och sen är det ju gruvorna intill. Och vad gjorde man när man skulle ut och demonstrera? Jo, man ville ju synas. Man började tillverka sina fanor. För att under fanan eller bakom fanan skulle man ju gå i en demonstration. Och det var ju dyrt att skaffa en fana. Det skulle ju, den här vill jag minnas är målad. Det blev ju alltså olika fankonstnärer, men det kunde ju också vara så att man sydde sina fanor. Och det var jätteviktigt att ha en fana på första maj.
som ju var den stora demonstrationen. Man demonstrerade ju även annars, men det var, blev ju den stora årliga demonstrationen. Och jag vet att Metallförbundet, som var 2 år gammalt 1890, där sa man raskt att oj, vi måste ju ha en fana. Och man hade ju inga pengar, för det hade man ju inte. Men man skramlade ihop på olika sätt, och den första fanan som Metall, som sen fick så oerhört många medlemmar så småningom, den kostade 2,90. Klart det var mer pengar då, men det var inte så väldigt många pengar. Och man hade bara råd att låta målaren på ena sidan. Om ni tänkt på alla faner så är de ju dubbla, och det är en bild och en text på ena sidan, och sen är det någonting annat på den andra sidan, va? Och ofta så hade man ju också, som här är det ju en smed, va, som står och arbetar, hade man symbolen då för de som tillhörde fakten. Vill ni bryta mig med frågor och inlägg så gör det. Ingen fara. Vi tar nästa. Ja, det här är, vi har ju haft väldigt många gruvor i det här landet, och nu börjar vi få ännu fler. Eller ja, många har lagts ner, de gamla gruvorna i Mellansverige. Det här är i Mellansverige. Och gruvarbetarna, de var ju, har alltid varit väldigt stridbara, hållit ihop hårt. Och här är de ute och inviger sin nya fana. Nu syns det inte så väl vad det är på den, men det är en frihetsgudinna som står på jordgloben. Och jordgloben är ju symbolen för att det är en internationell rörelse. Vi hänger ihop och håller samman över hela jorden. Och ja, på den här tiden, jag tror kanske att det kommer möjligen i nästa bild. Ja, just det. Café International. Café och matservering, Svartmangatan 11, det är i Stockholm, i Gamla stan. Där fanns det en man som var socialist som drev det här kaféet. Och han upplät lokalen till kongresser, de var inte så stora på den tiden. Och bildandet av fackföreningar och så. Och ja, ni ser, på samma ställe finns en sal passande för föreningar. För problemet var ju, var skulle man samlas? Man kunde ju inte alltid gå ut och tåga i demonstrationer. Oerhört många fackföreningar och politiska föreningar i det här landet har ju bildats utomhus. Det finns mängder av berättelser och historier om detta. För att man hade ingenstans att vara. Det blev ute i skogen eller i någon vägkorsning eller vid landsvägen. Så att det blev oerhört viktigt att skaffa sig en lokal, och då började man ju bygga det runt om i landet. Som, jag tror att det har funnits drygt 2000 Folkets hus i det här landet. Nu finns det inte lika många där, för att där man har lagt ner arbetsplatser och så, ja, då har man inte råd att hålla kvar sitt Folkets hus heller. Men, och det är likadant i Norge och likadant i Finland. Inte i Danmark av någon konstig anledning. De har några, inte alls så många. Men i de här länderna där det liksom var kallare på vintern, så byggde man Folkets hus. Och innan så fick man då samlas hos Ångköks-Olle, som han hette, som ägde och drev det här kaféet. Det finns en minnesplatta faktiskt där på Svartmangatan 11. Ja. Det här var det första Folkets huset i Stockholm. Inte i Sverige dock. Det byggdes i Malmö. För precis som August Palm då åkte till Tyskland, fick med sig idéerna, de socialistiska idéerna. Hur organiserar man? Och att man behöver bygga sig ett hus, så kom ju också det första Folkets huset byggdes i Malmö 1894. Det tog ju faktiskt 7 år
innan Stockholm kunde inviga sitt strax före jul 1901. Och det här ligger, eller låg, på Barnhusgatan. Det är ju rivningsgala i den här stan. Så att man rev det här fantastiska Folkets hus. Och så byggde man ju det nya som finns idag. Det ligger på samma ställe. Jag tycker man hade kunnat. Det här blev ju lite för litet. Men man hade ju kunnat bygga ett annat vid sidan om eller så. Och att bara att samla in pengar för att kunna bygga det här 1901 var ju liksom naturligtvis en enorm sak. Och ute på landsbygden, där byggde man ofta sina, för att vi kan ta nästan, har vi något exempel? Ja, det här är i Småland någonstans. Här byggde man som jäger själva. Man hade ju snickare och murare och så i de fackliga leden. Så på fritiden så byggde man sina folkeshus. Ja. Det här är också ett folkeshus i Motala. Och det finns nu ett arbete för att ett antal folkeshus i några olika länder ska bli så här, få tillhöra UNESCOs världsarv. Det finns starka krafter som driver det, och då skulle man ha ett folkeshus här i Sverige, och då blev det här väldigt speciella folkeshuset faktiskt som då som finns i Motala och är jättefint. Mm. Ja, det här med att agitera. Vi hade ju många agitatorer. Men de två främsta var ju August Palm och Kata Dahlström. Katarina hette hon egentligen. Och här har hon ju en jättetjock päls på sig. För hon var alltså ute och åkte land och rike runt. Och det här är ju alltså i början på 1900-talet. Hon levde också där ungefär 1922-23 dog hon. Och så det var ju, jag menar, ibland var det ju släde som gällde mil efter mil. Så att det gällde att vara varmt klädd. Och hon lär ha varit en fantastisk agitator. Som ja, åkte runt. Viftade du? Ja. Ja, alltså att agitera, då talar man ju för någonting som man tycker själv är jätteviktigt. Och den idén att vi måste gå samman, vi måste hålla ihop, vi måste bilda fackföreningar, har en socialistisk idé, och varför? Ja, det är ju, då agiterar man för sin sak. Det är ju naturligtvis ett litet gammalt ord. Men alltid när man talar om de gamla agitatorerna så använder man det. Det finns egentligen inget modernare ord som riktigt fyller samma funktion. Eller kan ni komma på något så? Så får ni hojta. Ja. Aktivist kanske? Ja, det kan man säga. Aktivist är ju modernt idag, va? Men då finns inte riktigt det här att jag ska övertyga dig. Du måste ju förstå att om du inte går med här nu i fackföreningen. Ja, vad händer då? Om vi inte allihopa. Alltså den typen av aktivisterna kan vara väldigt aktiva och göra många saker. Men de... Jag tror inte att det riktigt är det här att man också ska övertyga andra. Så en liten skillnad där, men visst. Mm. Politisk influencer. Ja, men... Inte bara kläder, utan politik. Ja. Men jag tänker just att... Från andra språk har vi ju tagit in hela tiden. Men visst, nu pratar man ju om influencer, det gör man ju. Och det är väl en äldre generation idag som inte riktigt förstår vad man menar då. Det är också intressant. Ja, Kata, hon här är nu, du kan ta nästa förresten, på väg här ut. Den här skulpturen, det finns inte många skulpturer av som skildrar arbetarrörelsens företrädare i det här landet. Men det finns en hel del.
Det finns inte många kvinnor. Och då var det inte så att kvinnorna inte var aktiva. Men från i den tidiga arbetarrörelsen, nu pratar vi i slutet av 1800-talet, 1900-talet och fram till andra världskriget på 40-talet och så. Så var det ju mera ovanligt att kvinnor hade ledande positioner. Därför att de skulle ju också jobba dubbelt. De skulle ju ta hand om familjen och barnen och så. Men arbetarkvinnor har ju alltid arbetat i detta land. Och också varit aktiva och drivande. Men en sån som Kata, och hon kom inte från arbetarklassen. Hon kom ifrån hennes pappa var bruksdisponent, men hon bröt med det var lite grann av en tidig Olof Palme. Hon bröt med sin bakgrund och sa att så här kan vi ju inte ha det, att rika människor ska få bestämma allting och ta hand om pengar och så. Det bröt hon med och blev ju då en sån viktig företrädare. Och hon har då fått en skulptur. Den här står i Norrköping. Och ja, ni ser att hon agiterar. Hon höjer näven och hon ska ha med kvinnorna. Norrköping var ju våran textilstad nummer ett. Där arbetade nästan alla i textilindustrin och det var många kvinnor. Och så har hon guldkalven högst upp, alltså som symbol för kapitalet och kapitalismen. Och så hon säger, akta er för guldkalven, håll samman istället. Det är den här kampen vi måste ta. Det är en väldigt fin skulptur som står i Norrköping. Mm. Ja, här är ju också då en av de stora demonstrationer man hade. Alltså 14 juli demonstrerade man ofta på den här tiden. Och det berodde på att man ville väcka minne till liv av franska revolutionen som ju var på slutet av 1700-talet. Men där man ju ändå såg det som att de fattiga gjorde uppror, avsatte kungen och stred mot överklassen och så. Och då tog man det som skäl också till att ha att det gällde nu den allmänna rösträtten. För det tog ju tid innan vi fick någon rösträtt. Sverige var faktiskt sist i hela Norden med att få rösträtt. I Finland fick man allmän rösträtt och även kvinnor. Alltså allmän rösträtt först, det var ju bara män och inte alla män utan bara män som hade tillräcklig inkomst. Men i Sverige vet ni väl säkert att det för ett par år sedan nu så var det 100 år sedan vi fick kvinnlig rösträtt. Det dröjde alltså ända till 1918. Så att det var en lång kamp, precis som rösträtten och att man inte skulle behöva arbeta mer än 40 timmar i veckan. Ja, många fina första majmärken har ju gjorts genom åren. Det alltid är. Från början gjorde man mera alltså pappersmärken. Nu är det ju de här små runda märkena som är i metall. Men det här är ett pappersmärke och det här är alltså 1899. Och ni ser kanske här att arbetare i alla länder står det förstås, förene neder. Och vad är det då? Ja, det är ju kommunistiska manifestet, Karl Marx och Friedrich Engels som ju skrev det på slutet av 1800-talet och sluta sitt manifest med arbetare i alla länder, förene neder. Så det har ju varit en viktig devis på fanor och första majmärken.
Han tog med ett antal första majmärken, för det så talar de ju om lite grann vad var det man tog upp på de olika demonstrationerna. Det här är ju 1896 och det är fortfarande kortare arbetstid, högre lön, för det var ju en kamp som pågick verkligen. Och där ser ni också Frihetsgudinnan, hon står på det internationella jordgloben. Och så har hon bildningens fackla. Det var en symbol för bildning och kunskap. För det var ju också en sån viktig fråga. Hur ska vi måste ha kunskap för att veta hur vi ska bygga ett samhälle där det inte är en liten elit som styr och bestämmer. Men för att åstadkomma det, ja, då måste vi bilda oss. Och man bildade ju också tidigt i de nordiska länderna. Här heter det ABF, Arbetarnas bildningsförbund, då, och det heter liknande då i de nordiska, andra nordiska länderna. Och här ser ni fortfarande 8 timmars arbetsdag till kamp för människovärdet. Alltså man sången, och det fick vi så bra bevis på här i morse, det har ju alltid betytt väldigt mycket. Man sjöng ju, och sjunger ju alltid, och inte minst första maj-demonstrationerna. Och det var sjöng man då? På den första maj-demonstrationen här i landet, ja då sjöng man ju Arbetets söner. Det finns en Arbetets döttrar också numera. Och det är faktiskt en av de få svenska kampsånger. För vi tog allting utifrån. Vi tog våra sånger från Tyskland, från Polen, från Ryssland, någon från England, i stort sett ingen från USA. En från Frankrike. Och vet ni vilken det var då? Jo, det vet ni. Marseljösa? Nej, fast den sjöng man också då en hel del. Ja, men den stora sången framför alla andra i arbetarrörelsen. Internationalen. Ja. Den är fransk. Ja, den är fransk. Den fanns inte då 1890. Alltså den fanns inte på svenska, ska jag säga. Det kom ett av de första åren på 1900-talet. Då spreds den ju över hela världen. Och den kom ju till alltså det var under Paris-kommunen 1871 i Frankrike. Det var ju, ja, som det brukar vara i, höll jag på att säga, i Europa, krig mellan Frankrike och Tyskland. Och socialisterna i Paris, de tog ju över staden i 3 månader, därför kallar man det Paris-kommunen. Och styrde den, beslutade en massa bra saker för folket. Men sen kom ju alltså den franska armén tillbaka, och det var strid också med den tyska. Och 20 000 av de som ledde Paris-kommunen ställde man upp vid muren på den stora kyrkogården i Paris och sköt ihjäl. En som klarade sig och som lyckades fly till USA ett tag hette Eugène Poitier. Han skrev texten till Internationalen, och så småningom på 1880-talet så publicerades den i en diktbok. Sen dog han. Och sen var det en sångledare i Frankrike som tonsatte den. Men det fick aldrig textförfattaren uppleva. Och snabbt spred den sig i hela den, ska man säga, de socialistiska rörelserna. Översattes till hur många språk som helst. Och på svenska kom den då, tror jag, 1901 eller 2. Så de två sånger som har följt med i 132 år i första maj-demonstrationerna, det är ju Arbetets söner, den skrevs redan 1885, och Internationalen.
Och där är det ju i Arbete Söner, människovärdet vi fordrar tillbaka. Det är ju en av de slutstroferna där, va? Vi tar nästa. Mm. Alltså visst är de fina de här märkena från den här tiden. Det här är ju 1903. Och då är det ju arbetarnas solidaritet. Står det som banderoll på jordgloben och man håller samman. Och sen är det jämlikhet, frihet, broderskap. Alltså det är ju de tre deviserna ifrån franska revolutionen. Det fanns ingen systerskap på den tiden, men det har ju kommit. Ja. 1906. Ja, då, nu är det kamp verkligen mot den här illasinnande. Vad är det, en örn va? Eller vad kan det vara? Är det någon som är bra på fåglar? Är det en örn? Ja. Upp till kamp mot klassamhället för 8-timmarsdagen. Och nu börjar man också använda begreppet klassamhälle. Idag har vi ju, återigen, talas det ju mycket om klassamhälle. Vi lever i ett klassamhälle. Skillnaderna mellan, och det är ju tyvärr så i vårt land också, skillnaden mellan vad man kan kalla någon form av överklass, eliten och arbetarna ökar ju ekonomiskt. Och förut minns jag på 60-70-talet, då pratade vi om de 15 rika familjerna som ägde så mycket av svensk industri och näringsliv. Ja, idag är ju, ja, nu har jag glömt bort hur många de är. Vi var ju på samma möte här om kvällen. Men alltså det är hur många miljardärer som helst i detta land. Så att klasskillnaderna, vi kan verkligen tala om ett klassamhälle här idag. Överallt. Ja. Ja, och det här är 1907 och det är ju också då den starka arbetarens medel som fick bli symbol då på första majmärket. Men här har vi arbetare i stad och land, förenen neder, medborgarrätt, 8 timmars arbetsdag. Att ni ser, det kommer ju tillbaka hela tiden samma deviser därför att det är ju verkligen olösta problem. Och här kan man ju se arbetare i stad och land, förenen neder. Vad är det vi diskuterar i det här landet nu under de senaste åren? Jo, att det här som det var mycket mer förr, att det skulle inte spela någon roll om du bodde så ute i Västerbottens inland eller långt ute på landsbygden. Du skulle ha samma möjligheter som om du bodde i en stor stad. Och nu så struntar vi ju i ganska stor utsträckning i de som bor på mindre orter och på längre avstånd ifrån storstäderna. Jag brukar ta exemplet med Kiruna som har 2000 gruvarbetare som jobbar i under jord i ett arbete som ju naturligtvis är väldigt olycksdrabbat och väldigt lätt att det händer både allvarliga olyckor och dödsfall. Ja, där lägger de ner akutsjukhuset. Så händer det någonting i Kiruna gruvan, vilket det gör, mer nu än tidigare, ja då har de 20 mil till närmaste sjukhus. Alltså den typen av, liksom att vi ska ha samma solidaritet över hela landet är ju en viktig fråga nu och jag tycker det är bra att vi diskuterar den mer nu. Och den är som sagt gammal, inte där nytt. Ja, och här har vi återigen då från manifestet, proletärer i alla land, förenen neder, ropar han ut då 1908. Och det här är ju tider i Sverige också med väldigt många konflikter på arbetsplatserna. Man vill ju göra, nu håller ju fackföreningarna på att växa sig starka. Man går med, man organiserar sig och det här tycker arbetsgivarna är förfärligt. Så att
Året efter så bestämmer man sig för att nu ska vi krossa fackföreningsrörelsen en gång för alla. Och då har vi ju det man kallar för storstrejk, men som egentligen, alltså strejk är ju när arbetarna lägger ner arbetet och lämnar fabriken och går ut. Medan det egentligen i huvudsak var en stor lockout. Och lockout är ju den engelska beteckningen att man låser ute. Det vill säga man stänger fabriksportarna, nu har ni inget jobb här. Det var delvis en strejk också, men det var i huvudsak en lockout. Och den fick en förödande effekt på fackföreningsrörelsen. Hälften av de förbund som fanns bara försvann, säckade ihop. Det tog mer än 10 år att liksom återfå den styrka man hade haft innan. Så att de var framgångsrika, arbetsgivarna, men de misslyckades ändå. Och här har ni 1909 då. Frihet, jämlikhet, broderskap. Ja. Jag tog med den här bilden för att så här såg det ut på en vanlig industriarbetsplats vid den tiden. Naturligtvis inte särskilt hälsosamt, inga regler om arbetsmiljö och långa arbetsdagar och man fick slita väldigt hårt och tungt. Och jag menar, det här är ju inte något speciellt för Sverige, så här såg det ut och så här ser det ut i, om man tänker i alla de industrier som ju vi på något sätt har exporterat till andra länder. Jag tycker att textilindustrin är ju en industri, vi hade ju en stor textilindustri i det här landet, väldigt många anställda. Där kunde man ju få alltså vad man kallar bysinos, det vill säga man i lungorna så kom det ner de här fina partiklarna från textilen som man jobbade med och som ju naturligtvis var ett dödligt hot. När muren föll 1989, ja, jag vill hålla reda på århundradena här, då flyttade man nästan hela den svenska textilindustrin och beklädnads till de baltiska länderna. Därför att här hade man inte några vidare löner i textilindustrin. Det var ju kvinnolöner eller kvinnoindustri. I de baltiska länderna hade man ungefär 20% av den svenska lönen. Så det var ju bra för de som ägde industrin att få allting mycket billigare gjort. Idag så finns den industrin inte kvar i de baltiska länderna, för det blev för dyrt, tyckte man, när man kunde flytta den framför allt till Bangladesh och till Myanmar, alltså det gamla Burma, som ju, ja det vet ni ju, är en av de värsta diktaturerna, och det pågår ju ständigt, ja det är som i Ukraina, så det är ju, militären är ju ständigt ute och avrättar folk hänsynslöst. Men det blev billigt, och för att inte tala om Kina, där ju stor del av att ta våran sportskoproduktion, kineserna får inte så mycket ut av det, men det är ju liksom mellanhänder och andra firmer härifrån som lägger sin produktion där. Så det är ju en kamp som är idag, tycker jag, svårare än någon annan att få att kämpa för en internationell solidaritet. Och det är ju kapitalet idag som är skördar de vinsterna ur, alltså globalt sammanhållning. Och lägger sin produktion där man vet att där finns det ingen fackförening, där finns det ingen motstånd, där passar vi på. Och det är framgångsrikt. Och att säga till det är en svår agitation att säga här att ja men strunta nu i och köp hyggligt billiga skor från Kina och sidenblusar och så.
Låt oss köpa och producera till Sverige där kostnaden skulle vara kanske 4 gånger mer minst. Alltså det är svårt, va? Och här är det ju inte så att alla har jättegott ställt, minsann. Men det här är ju en vår största utmaning nu och i framtiden. Då tar vi nästa. Ja, just det. De här skulle egentligen ha varit. Det här är Folkets hus någonstans på landsbygden. Jag minns inte riktigt var det är. Och ni ser, de har sin fana med sig och de har byggt sitt fina hus och är jättestolta. Det här är ju då en tidig demonstration i Stockholm. Det samlas ju jättemycket folk förstås. Det är inte den första majdemonstrationen, men det är en av de tidigaste om man är ute och har hållit tal. Just det, och här ser ni Hjalmar Branting, Sickla, Folkets park i Stockholm också, tidigt 1900-tal. Och alla kvinnorna har så fina hattar, skulle man ha på den tiden. Och barnen. Fanor. Det här är ju ett... det här är ingen riktig demonstration, eller att säga. Det här är ett arbetarspel. Det har ju gjorts många teaterspel från den tidiga historien. Och det här är en berättelse om... det här är i början av 30-talet när det var fortfarande borgerlig majoritet i riksdagen. Det här är året innan den mest dramatiska händelsen i Sverige, nämligen dödsskjutningarna i Ådalen 1931. Det fanns många sådana tillfällen då när arbetarna strejkade för att få en hygglig lön, så tog arbetsgivarna in strejkbrytare. Och ofta tog man dem utomlands ifrån. Det fanns de som hyrde ut strejkbrytare. Och det gjorde man ju till Kramfors i Ådalen. Och när man då demonstrerade, så i det demonstrations, och då kallade man in militär. Det gjorde man även vid det här, sånt som är inte så långt därifrån, ett år tidigare. Men där dog ingen, så att det har liksom inte blivit den här dramatiken. Men i Ådalen så sköt ju militären rätt in i den fredliga demonstrationen och 5 arbetare dödades. Så, och det har ju gjorts en rad arbetarspel om detta. Nu var det ett tag sedan senast, men de kommer nog igen, tror jag. Där man vill berätta vad som har hänt för att man ändå ska förstå att priset kan vara väldigt högt många gånger att skapa en solidaritet. Ska vi byta? Oj, jag måste hålla lite koll på klockan här, ser jag. Ja, jag tog med några fanor här, därför att är det någonting... När Landsorganisationen i Sverige fyllde 100 år, det var 1998, då gick alla förbund samman och fotograferade alla fanor som man kunde hitta. De fackliga fanorna bara, inte de politiska, var inte med. Det var 7000, och alltså från tidig tid och fram till nu. Och nu när många fackförbund går samman och bildar någon ny och det blir nya avdelningar, ja, vad gör man det första man gör? En ny fana. Man måste ha sin fana. Man ska ha den i demonstrationer, jubileum, högtidligheter och inte minst begravningar. Då ska fanan vara med. Det här är en varvsarbetarfana från Oskarshamn. Jag kan titta på nästa. Och det här är en alldeles ny. Industrifacket är ju, det finns inte längre, det har gått samman nu med IF Metall. Men
ja, den är inte gammal. Och där fick man göra ytterligare en ny fana. Och det här är IF Metall Hälsingland som har valt att ta en gammal bild, fast fanan är väldigt ny. Och sen på andra sidan så är det en modernare symbol och fana. Och det här är då Industrifacket Metalls förbundsfana. Och med den gamla devisen starka tillsammans. Och så demonstrationståg och så ser man jordgloben i bakgrunden då. Ja, kvinnorna. Jag talar ju om Kata Dahlström. Anna Stärke, hon har fått en skulptur. Den står på Norra Bantorget. Det var en stridbar. Hon kom från Danmark. Hon var skrädderiarbetare. Men blev förälskad i han som kom att bli LOs första ordförande här. Så hon flyttade till Sverige. Och har spelat en väldigt stor roll i den svenska fackföreningsrörelsen. Hon var ordförande i kvinnornas fackförbund som vi faktiskt hade under 8 år i början på 1900-talet. Jag tror ni har sett den här skulpturen, de flesta av er. Här är det kvinnorna framförallt som 1917, det var ju ett nödår, var näst sista året på första världskriget. Man svalt inte i Sverige, men man hade det väldigt besvärligt i arbetarklassen. Och kvinnorna, det här är på Vasagatan i Stockholm, anordnade demonstrationer för mjölk till barnen och bröd och ja, viktiga saker för överlevnad. Det här är en del av den demonstrationen också. Och det här är också en gammal demonstrationsbild. Alltså, när man nu 1890 skulle gå sin första demonstration här i Stockholm, det gjorde man också i de andra städerna i Sverige, då samlades man vid Karlaplan, alltså på Östermalm. Lite märkligt kanske, men man ville gärna gå igenom Östermalm, för det är ju borgarnas Östermalm har alltid varit. Där ville man gå och skandera krav och visa sina röda fanor. Och så gick man ut till Gärdet. Och det gjorde man i 75 år gick man ut till Gärdet. Jag tror att nästa bild kanske är... Nej, här är bara en fana också. Men den kan vi... Ja, just det. Här, fred. Det här är också vid den tiden. Fred. Ja, det är alltid ett aktuellt ämne. Ja. Och titta, nu var det Malmö pälsvaruarbetare som har samlats med sina faner också. Vi kan ta nästa. Och det här är gruvarbetarna i Grängesberg. Jaha, nej, då kom inte den där. Ja, men då tar vi den sen då. För nu, jag har tagit med några bilder som visar att, ja, men vad var det man lyfte fram? Ja, det här är ju då för demokrati och folkfrihet. Det är början på 40-talet. Och då, alltså 2 år så gick man tillsammans med alla partier. Vilket ju idag känns väldigt märkligt. Men det var krig. Sverige var ju neutralt. Men och man ville naturligtvis markera att någon form av sammanhållning. Man hade ju en samlingsregering under den tiden också. Så, men jag bara tänker på om ja, Bush och Annie Lööf och Kristersson skulle gå med i första maj. Idag är det fullständigt otänkbart. Det är ju arbetarnas demonstration. Men det är klart att en krigssituation skakar om och gör saker och ting annorlunda. Men den första demonstrationen som då gick ut till Hakberg, ja, vi kan ta det när den där bilden på. Här kommer nu, ja. Det här är en skulptur ute på Hakberget, alltså ute på Gärdet, dit man gick i 75 år. Inte från Karlaplan, det var bara de första åren, utan man började sen att gå från Norra Bantorget. Det blev en rejäl promenad. Och
då 1890, där man hade 7 talare, därför att fanns ju inga högtalare, utan man hade man gjorde istället 7 olika alltså talarstolar på lite avstånd, så man hörde ju inte på samma tal, men alla fick höra ett tal, vilket ju var en fiffig lösning, kan jag tycka. Och man var 50 000 på den här första majdemonstrationen ute på Gärdet, vilket ju naturligtvis var en väldig succé. Ja, och det här är Torsten Frid som har gjort den där. Här är en modern första maj i Uddevalla på västkusten. Ja. Ja, en alltid viktig, nu håller vi på att diskutera kärnvapen och atomvapen igen, förstås. Och det här, och det var ju framförallt den socialdemokratiska kvinnorörelsen i Sverige som sa absolut nej och stopp till atomvapen. Och det här är ju 50-talets demonstration, förbjud atomvapen. Ja, här kräver man 40 timmars arbetsvecka fortfarande. Och det är också 40-talet. Ja, så tog vi tillbaka här nu med August. För några år sedan var det ett jubileum när det var ett jämnt antal år sedan han höll sitt första tal. Och i år var det... vad blir det nu då? 100 år sedan han dog. Ja, just det. Så då hade vi återigen en manifestation och en samling här utanför Elloborgen och vid hans skulptur. Ja, så här ser det ju ut. Det här är någon gång på 70-talet. Och man nalkas Norra Bantorget, för att där hålls ju mötena nu för tiden då. Nu finns det ju flera tåg sen den vänstersplittringen där på 60-talet ledde ju till att det finns åtminstone 2-3 tåg till. Men det här är ju då där fackföreningarna går och det socialdemokratiska tåget. Och här nalkas man Norra Bantorget och mötet. Ja, den här tyckte jag var så passande. Det finns ju i alla de nordiska länderna, naturligtvis, och alla andra länder också, så demonstrerar man. Men det man gör i Oslo som är så fint är att kvällen innan första maj, då samlas man till allsång och sjunger kamp och fred och frihetssånger. Och ni ser, 30 april, Kulturhuset, Jungsgata. Jungsgata, alltså Jungstorg, det är ju Oslos Norra Bantorget. Det är deras arbetarrörelsetorg. Ja, det här är alltid en ständig, viktig fråga. Kräver alltid kollektivavtal. Det här är på Norra Bantorget då vid mötet. Och det här är också någon gång i 80-talet, vill jag minnas. Ja, nu... vill jag berätta lite grann om hur bara tiden går. Du hinner berätta lite. Ja, gör det. Ja, du får hojta. Alltså varje första majmorgon sedan 70-talet så samlas hela vänstern vid La Mano, handen, ni ser skulpturen, på Katarinavägen i Stockholm. Det är en liknande samling i Göteborg där de också har ett minnesmärke. Och det här är det är mot fascism och för demokrati. Och det här minnesmärket är för de svenskar som for till Spanien under spanska inbördeskriget 1936-39. Det var ett långt inbördeskrig. 600 svenskar for iväg, och på den tiden det var ju jättelångt och svårt att ta sig dit. Det var dessutom inte tillåtet. Man fick ju inte så att säga strida i något annat land på det sättet. Men man åkte, man tyckte det var viktigt. Och det var framförallt arbetare som for. Och en tredjedel av dem kom inte hem, stupade. Det var
ungefär 45 000 från andra länder som for till Spanien och bildade de internationella brigaderna och stred mot fascisterna och Franco som då stod i spetsen för de spanska fascisterna och som efter 3 år ju övertog landet som blev diktatur i nästan 40 år. Och det här är en historia som är levande, den är verkligen lika levande idag. Och det gäller, tror jag, alla de här länderna. Jag vet ju vad man gör i Oslo, i Köpenhamn. Det är samma sak. Man manifesterar på 1 maj och man har sina minnesmärken och där har man också. Och där samlas man. Och det här är, och ni är jättevälkomna. Nu, här ett par år har vi varit tvungna att spela in det liksom, och skicka ut på YouTube. För vi har inte fått ha någon folksamling. Men i år så blir det ju på riktigt och på den tid som det ska vara. Nämligen 9:30 på 1 maj morgonen. Och det är ju man åker till Slussen och bara går upp på Katarinavägen. Jag tror att det finns några fler bilder. Här är vänsterns blåsorkester som alltid är med. Och för här finns ju sånger som hör till. Ja. Här är sånggruppen Extra Salt som jag också då är medverkar i. Vi har repetition här ikväll. På söndag ska vi sjunga, det är en norsk sång, Aust Vågøy, som de brände våra byar, de mördade våra män i den tyska ockupationen i 1942 i Norge. Ruskigt aktuell förstås idag. Vi ska också sjunga naturligtvis alltid en spansk sång. Sången om Julian Grimau som man mördade under diktaturen. Och också Wolf Biermann, den östtyske fantastiska sångpoeten som har skrivit sången Uppmuntran. Nej, låt dig ej förhårdnas i denna hårda tid. En dag ska marken grönska, då är den här vår tid. Ja, en viktig sång tycker jag i dessa tider. Och så sjunger vi Världens alla slavar vakna av Johill. Och sen naturligtvis avslutas det med att alla är med och sjunger Internationalen på alla språk som liksom finns närvarande, vilket också är en särskild känsla. Ja, det här är några år sedan då vi invigde den där internationella brigadens fana som den såg ut, och då invigde vi en ny. Ja. Och det är alltid en väldigt internationell prägel här uppe vid Katarinavägen med många olika grupperingar som har anledning och lyfta fram frågor runt om i världen. Ja, det här, jag tog med den, det här är från Schweiz, en gammal bild som ni ser, där man också alltid har, ja, ena er, det är huvudsaken, det är enhetsfronten, säger man på i Schweiz på 60-talet. Och de har ju naturligtvis också samma Socialistinternationalen möte där. Ja, nu har vi ett antal, nu tror jag du kan ta igenom de här. Det här är alltså olika första majmärken. Det här är, nu är vi framme i 70-80-tal. De frågor man lyfter fram då. Det här är ganska nytt, jobb och framtidstro. Ja, det var viktigt under 80-talet när vi hade arbetslöshet. Och det här var Europafrågan, också på 80-talet. Och den symboliska rosen som också finns i väldigt många olika länder, socialistisk symbol. Första majmärket 96 var ju då Olof Palme på. Man lyfte också fram
olika personer som har betytt någonting. Och det här var ju 10 år efter mordet. Ja, det här är också vem tjänar på arbetslöshet? Jo, kapitalismen. Det här, nu samlas ju det här tåget i Humlegården varje år och går till Norra Bantorget. Och här är de fackliga fanorna då. Ja, och det är ju en blandning här av svenska, alltså, eller vad ska jag säga, paroller för landet Sverige som är viktigt här. Och med de internationella. Och här är det ju ökad jämlikhet i arbetslivet. Alltså att det ska vara lika villkor för män och kvinnor. Och vi kräver bara rättvisa. Mm. Och ett hållbart arbetsliv. Ja, ni börjar känna igen. Det här är moderna. Ja, det var Anna Stärker. Henne såg vi på skulpturen förut. Per Albin Hansson som ju var ledare under kriget. Krävs det regeringsskifte. Och Harry Branting när han fyllde 100 år. Ja, arbete och miljö. Här, och här är, nej, du kan ta Chile. Alltså det här är ju inte minst 70-talet med stora flyktingvågor, politiska flyktingar, chilenarna som kom när Pinochet tog makten. Och då blev ju också Solidaritet 1 maj blev ju då för Chile. Och det var ju Grekland och ja, alltså, och sen har det ju följts på dessvärre. I hela folkets händer Sveriges framtid. Mm. Ja, nej, det där är egentligen bilder som inte skulle vara med. Så att, jag tänkte man kunde sluta med den där. Ja, det här är en väldigt nygjord affisch. Alltså det är ju, i konsten finns ju 1 maj och demonstrationerna och med de starka symbolerna med fanor och bilder av olika slag. Så om vi ska få någon ordning på den här världen.